Det får vi hålla på. Vi ska till vår nationaldagspanel. Då kan vi ta med oss den frågan. Det här, för att vifta med svensk flagga, jag vet inte om det känns alldeles naturligt att göra det. Eller är flaggan förstörd av folk med andra avsikter och sånt där? Hjärtligt välkomna hit, Ida Hult, etnolog. Mona Sahlin, tidigare partiledare för Socialdemokraterna. Och Ametist Azadegan som är musikjournalist och ja, bäst på... Vilken musik är du bäst på musik? Jag sysslar med soul, hiphop framför allt. Eller framförallt hiphop, svensk hiphop. Är flaggan, är den kidnappad av annat än... Jag tror den var det, fram till typ början på 90-talet. För då var det verkligen, tycker jag, rasister. En av mina döttrar sa till och med, hon såg en äldre man med svensk flagga på rocken då. Titta mamma, där går en rasist. Och lite känner jag att 94, fotbolls-VM, när hela Sverige sprang runt med svenska flaggor och det var fantastisk sommar och sol. Då på något vis vände det, tycker jag, med svenska fanan. Ja. Nu är den allas. Också väldigt typiskt svensk skulle jag säga, att vi är väldigt patriotiska flaggvisande. Ja. Vid sport, eller Melodifestivalen möjligen, men kanske inte just idag ändå. Nej, ja, varför inte? Vad är det som håller tillbaka oss? Ja, nationaldagen är väl inte den bästa markören vi har på patriotism. Vi älskar ju vårt land och vi kan vara väldigt ta ton med nationalsången. Men en högtid som handlar om nationalistiska värden, det tycker vi är lite stökigt. Och vad är det? Är det därför att vi lägger någonting, att vi tror att nationalism, eller är nationalism per definition exkluderande? Jag skulle vilja citera en rapper som heter PSTQ som i morse twittrade att... det är bara en, jag kommer inte ihåg ordagrant, men det är bara en himla dålig idé med länder och landsgräns överhuvudtaget. Det var det från början. Så är det såklart. Liksom. För det skapar ju ett vi och dem och konflikter och så vidare. Men samtidigt så är det ju faktiskt så här att vi människor behöver känna att vi tillhör någonting. Känslan av rotlöshet är bland det värsta som finns. Vi behöver veta att vi hör hemma någonstans. Det är en psykologisk sak, tycker jag. Och jag vet ju exakt hur det känns att inte känna att man hör hemma någonstans. Jag lider ju av någonting som jag tror väldigt många med mig lider av som har kommit till Sverige från ett annat land. Och det är ett slags mellanförskap, vilket handlar om att jag känner inte att jag egentligen hör hemma någonstans. För om jag åker till Iran, där jag egentligen kommer ifrån, så är jag svensk, så blir jag den där svensk. Tjejen, liksom. De tycker att jag har en massa saker för mig som gör att som signalerar att jag inte är därifrån. Och är jag här så blir jag med jämna mellanrum utlänningen. Det är den största rotlösheten av alla, tycker jag, mellanförskapet. Kan man på något sätt påverka det här själv? Nej, man kan istället försöka vädja till en förståelse för det här, att liksom, hur det här påverkar en som människa. Liksom. Är det inte lite så med att nationaldagen idag, den är verkligen så här bestämd ovanifrån? Vi har ju ingen fred att fira. Norge firar att de blev fria från oss. Det var ju din regering som bestämde den här nationaldagen. Ja, men jag vet. Och därför kan jag säga det också. Idag är det PK-nationaldagen och lite på midsommar tycker jag det är. Folkets nationaldag, det är ju då vi firar verkligen allt vi tycker är svenskt. Dricka och dansa och naturen och allt det. Hur firar du själv en sån här dag? Inte speciellt. Nej. Vi pratade om innan här att idag känns det lite svårt nästan. Hur ska man göra? Hur får man göra? Ska man ha flagga med sig på stan? Är det rätt eller fel? Ska man äta småkakor? Hjälp, det visste jag inte. Ja, det är så det är så nervöst då. Vi vet inte hur vi ska fira. Och det fanns inte det här folkliga behovet. Det är svårt att uppifrån skapa folkfester och spontanitet. Utan vi vet ju inte hur vi ska fira idag. Och jag vet exakt vad jag ska göra på midsommar. Exakt. Mm. Men idag är det lite tveksamt. Men det är lite svårt idag. Men jag måste säga, jag tycker det är svårare än någonsin nu att fira nationaldagen. Jag har under mina år, som jag har varit i Sverige, inte här lika många som er kanske, inte alls, du är gammal, inte alls liksom känt att det är så svårt som det är nu. För att inte nog med att finns en ambivalens över att använda den svenska flaggan. Många undrar, får jag vifta med den eller inte? Tycker du det? Jag tycker att liksom, det finns vissa som pekar ut det som att det är att nationalismen är ful liksom, på något vis. Man får inte vifta med den. Men jag tycker det finns en annan grej just nu i Sverige som gör det extra svårt. Det är att jag känner att Sverige befinner sig i en identitetskris. Det är som att vi lever liksom i skåran mellan den gamla
bild, självbilden av Sverige. Det som Palme sa att det var där Sverige och svensken stod för solidaritet och gemenskap och humanism. Och den nya bilden av Sverige som faktiskt, som i övriga länder i Europa, präglas av något väldigt, väldigt brunt. Det är väldigt mycket rasism och nazism som pågår här, och främlingsfientlighet som pågår. Och vi befinner oss precis i skåran. Ja, så det är väldigt... snarare vi har börjat upptäcka hur Sverige faktiskt är. Mm. Det är inte så att rasisterna plötsligt dök upp för några år sedan. De har funnits här jättelänge, men vi har haft en lite så här idealiserad bild av oss själva. Så att, men det är väl okej om man... Du tänker att det är ett uppvaknande på något. Jag vill plocka upp en tråd när du talade om det här mellanförskapet. Blir det också så för du som till exempel har bott, eller för mig som har bott här jämt, att nationen blir lite mer diffus? Att det liksom inte det blir inte lika viktigt heller? Men det är snarare så att ibland blandar man ihop medborgarskap med att känna stolthet eller skräck över nationen. Och medborgarskap och etnicitet. Exakt, precis så är det. Och det tycker jag är jättesynd, för att vi behöver mycket mer av en inklusion. Vi behöver ha dialog, inte statliga påbud. Som politiker var jag stoltast av allt över när det blev dubbelt medborgarskap. Mm. För det är också ett sätt att säga att man kan faktiskt älska två länder. Man kan vara kurd och svensk eller chilenare och svensk. Och mellanförskapet måste... både och. Ja. Så det är inte heller fast vara antingen eller. USA är ju aldrig en förebild i vad gäller någonting i princip. Men de har ju en grej som är ganska okej, tycker jag, för mig. Att man kan kalla sig afroamerikan. Jag menar, jag skulle vilja vara iraniesvensk då, tänker jag. För att jag har ju det här mellanförskapet. Men att det ska få vara... Vi måste acceptera liksom att Sverige dels liksom då ser ut på det här viset. Det finns människor med dubbel liksom identitet på något vis. Alla har flera identiteter dessutom. Ja, men det du talar om, jag tänkte på Kakan Hermansson som bland annat har jobbat på den här kanalen med Idol. Med en känd mediepersonlighet och konstnär som kritiserade Sommar. Dels på ett adekvat sätt därför att man behöver alltid mer representation från hela befolkningen liksom, i alla mediala sammanhang, inte minst här. Men... så sa hon att de tyckte det var obehagligt med de här kransarna. Och där kände jag så här, va? Ja, så jag kan tycka att det är oerhört uppfriskande att någon faktiskt kritiserar Sommar. Alltså, det är inte så bra för en nation att ha... Radioprogrammet Sommar. Radioprogrammet Sommar. Att man inte får ha heliga kor. Och det har ju som blivit en institution som har blivit lite helig. Så jag tycker det är lite uppfriskande med någon som ändå har lite kritik att komma med. Däremot kan jag väl känna att en del kritik blev lite underlig och kanske lite missriktad. Att använda begreppet rasifierad tyckte jag var underligt. Och kransar är ju inte specifikt svensk. Alltså, nästan alla kulturer smyckar sig ju när de firar. Att blommor i håret är verkligen inte en enbart svensk företeelse. Nej, och vem klär i krans, kan jag känna. Men första gången man skulle vara med och ta emot utländsk statsbesök på borgården, då förväntades alla kvinnliga statsråd ha hatt. Ja, bara det. Det är svårburet. Jag har aldrig haft hatt i hela mitt liv och tänker inte ha det. Så vill man inte ha krans, är väl det okej? Du börjar nämna om att vi har ju ingen riktigt dag eller händelse att knyta upp vår nationaldags firande. Nej. Frankrike har det, 1789, Norge har det, USA krig, har det. Nej, jag vet inte vad vi behöver. Men... krig är bra 200 år. Jag är stolt över att vi fixar det. Men de har roligare, de som har något. De har roligare just på sin nationaldag, för vi har inte riktigt kopplingar. Så även om det finns en massa efterhandskonstruktioner om varför vi firar just den här Björn dagen. Björn Borg fyller år. Björn Borg fyller år, ja. Det är väl det närmaste vi skulle komma. Där kan vi alla gå man ur husen. Men den gamla Skansengrundaren vill ju ha en vårfest. Och där alltså knöts det 6 juni. Så att jag menar... fira att vi slapp Norge. Jag menar, de firar att de blir fria från men jag tycker så här, alltid blir de. I och med att vi befinner oss i den här övergångsperioden där vi omdefinieras Sverige och svenskhet som du säger, och oavsett om jag kallar för identitetskris eller du kallar för ett uppvaknande för vad Sverige faktiskt är, så tycker jag då är det är lite omskakande nu och det är lite kris här nu. Då, och kris är också den bästa möjligheten även i företagsvärlden för att skapa någonting och omdefiniera saker. Vi har det bästa läget nu någonsin att liksom definiera Sverige och svenskhet så som vi vill ha det. Jag föreslår att alla som ska fira nationaldagen idag och gå ut liksom faktiskt tar och definierar svenskheten så som man vill ha det. Man vill att det ska handla om. Liksom. Mm. Det är fritt fram nu, för att det är ingen som riktigt vet om man gillar inte den här bilden av Europa och Sverige. Så varför inte? Men går det att enas under kransar och svenska flaggor? Och...
Nej, det kanske det inte gör. Det kanske inte måste vara just så heller. Men däremot så tror jag att vi måste kanske lossa vår svenska identitet som när man pratar med folk handlar väldigt mycket om saker som är nästan till museala idag. Det handlar om landsbygden och det handlar om land, alltså sol och röda stugor och sånt som kanske inte är vårt urbana land. Vi har liksom kvar den här själslig realitet. Vi saknar en landsmoder eller landsfader som talar till folket. Det har jag inte haft i Sverige på evigheter. Den sista var hemskt. Vi sitter och längtar efter landsfader. Ja, men jag känner att någon behöver prata till folket och prata om liksom värden av solidaritet och humanism och gemenskap. Det pratas alldeles för mycket ekonomi och politik och liksom budget. Men jag tror att vi ska koppla bort ifrån det här nationella som är kransar och röda hus och istället fundera över vilken känsla och värdering som vi tycker är svensk. Men är det inte en dag också när man reser runt i världen också? Vi har det bra här. De flesta har rätt vettiga värderingar och sådär. Trots att det är valår har vi det bra. Vi har ju brukar det vara sämre valår? Nej, men jag menar, då lyfter man upp. Ja, man lyfter upp. Ja, men precis. Men jag ska lyssna på Håkan Hellström imorgon ihop med 70 000 andra. Det är som nationaldag. Ska vi lyssna som avslutning lite på... Det hinner vi inte. Nej, vi kan till, vi har pratat om det jättemycket i sociala medier. Det går inte. Säg vad det är för låt och så kan man gå in på YouTube. Gud, ni gör inte så här. Ni har artisterna har pratat om det så mycket på sociala medier. Ska ni skippa det nu? Ja, men då kör vi en bit då, helt enkelt. Du ser. Varsågoda. Det här är alltså en låt om mellanförskapet som släpps den 12 juni av gruppen Mohammed Ali som heter 50 länder som jag tycker